Det blir psalm 80 som vi beder tillsammans. Så det är en psalm där precis det här temat som jag har den här helgen. Det är Herre upprätta oss, Gud upprätta oss. Och det återkommer i psalm 80, får se, 4 gånger. Till exempel i den 4:e versen så står det: Gud upprätta oss och låt ditt ansikte lysa så att vi blir frälsta. Och det här är en bön för Guds församling, alltså på det sättet, det var för Israel, men den kan tillämpas på Guds församling. Och där de talar om att Gud flyttar dem från träddomshuset till löfteslanden. Och han planterade dem, han satte staket runt omkring. Men den här bönen, det är en nödsituation där staketet var nerrivet runt Guds folk och vildsvinen var inne på det området som var liksom, det står vildsvinen från skogen frossar på det och djuren på marken äter av Guds plantering. Så att det är en sorts förnedring för Guds folk. Och då ropar de till Gud: Herre, upprätta oss igen. Och det är den bönen som vi ska bedja tillsammans här. Från psalm 80, och min bibel står det en överskrift, en bön om upprättelse för folket. Så att vi beder tillsammans. Lyssna, du Israels herde, du som leder Josef som din jord, du som tronar på keruberna, träd fram i glans. Låt din makt vakna upp till att gå framför Efraim och Benjamin och Manasse och kom till vår frälsning. Gud, upprätta oss och låt ditt ansikte lysa så att vi blir frälsta. Herre Gud Sebaot, hur länge skall du vredgas vid ditt folks bön? Du har låtit dem äta tårebröd och givit dem tårar att dricka i fullt mått. Du gör oss till ett trätoämne för våra grannar och våra fiender smädar oss. Gud Sebaot, upprätta oss och låt ditt ansikte lysa så att vi blir frälsta. Ett vinträd flyttade du från Egypten. Du förjagade hedningarna och planterade dem. Du röjde rum för dem och det slog rötter och uppfyllde landet. Bergen blev betäckta av dess skugga och Guds cedrar av dess rankor. Det utbredde sina revor ända till havet och sina rotskott in till floden. Varför har du då brutit ned dess stängsel så att alla vägfarande river till sig av den? Vildsvinet från skogen frossar på den och djuren på marken äter av den. Gud Sebaot, vänd åter, skåda ned från himmelen och se. Och låt dig vårda om detta vinträd. Skydda trädet som din högra hand har planterat. Och den son som du har fostrat åt dig. Det är förbränt av eld och kringhugget. För ditt ansiktes tillrättavisning förgås den. Håll din hand över din högra hands man. Över den människoson som du har fostrat åt dig. Då ska vi inte vika från dig. Behåll oss vid liv, så skall vi åkalla ditt namn. Herre Gud Sebaot, upprätta oss, låt ditt ansikte lysa, så att vi blir frälsta. Herre, tack för uppståndelsekraften. Tack för den största upprättelsen som har ägt rum.
Det var när du, Jesus, som 33-åring låg död i graven med en sten rullad för ingången. Och plötsligt så förlöser Gud den kraften som uppväckte dig från de döda. Och du gick ut ur graven. Detta, det är upprättelsen. Halleluja. Tack för den kraften som skapar nya himlar och ny jord. Den kraften som gör oss till nya skapelser i Jesus Kristus. Den kraften som uppväckte dig från de döda. Den upprättar och helar och den lyfter. Och den förlöser oss in i dina avsikter med våra liv och med församlingen. Och jag ber att upprättelseprocessen ska få fortgå i våra liv den här kvällen. Låt din kraft vara närvarande i Jesu välsignade namn. Halleluja. Jag siktar på att vi ska be tillsammans, alltså inbjuda till förbön. Och jag talar hela helgen om att Herren upprättar. Och jag visade lite scheman här, men jag ska inte göra det nu. Men jag visade fallet, syndafallet. Det var från paradiset. Så första Mosebok skildrar fallet. Och jag säger det som trappsteg ner. Och till slut så hittar man Guds folk i träldomshuset i Egypten. De hade hamnat där, men så står det att Gud förlossade dem ur träldomshuset med sin starka hand. Och det var därför de firade påsk och strök blodet på dörrposterna. Så att fallet, det hade stor effekt på individen och Guds relationen. Och så talar jag i eftermiddag om hur syndafallet, flera utav de stegen nerför, slog sönder familjen. Det slog sönder relationen mellan två bröder, Kain och Abel. Och till slut så var det en hel släkt som var fördärvad. Och till slut en hel generation. Så Noa var den enda i en hel generation. Som annars var det fördärv, våld och sex. En hel generation. Det var före syndafloden. Men så visar jag på det, alltså att upprättelsen, det står att himlen måste behålla Jesus in till det tider då allt ska upprättas. Så från korset så går det precis som fallet var trappsteg ner, så är upprättelsen, det är steg för steg. För individen, för familjen, för församlingen, för Israel, för samhället. Och då kommer Jesus när allt är upprättad. Och då kommer den fulla upprättelsen. Det andra, det är en försmak egentligen. Men det är upprättelse, jag har sagt det här tidigare. Det är när någon har fallit. Och man tar honom ut ur dyn och ställer honom så att han står stadigt igen. Det är upprättelse. Och upprättelse i Bibeln, det handlar om att återföra där man en gång har varit. Och det gällde Israel när de kom från Babel tillbaka till sitt land. Då sa de att det var upprättelse att komma tillbaka dit Gud ville att vi skulle vara. Så den här samlingen har jag sagt att jag tänker tala om församlingens upprättelse från träldomshuset till att bli Jesu brud, fullt färdig för Jesu tillkommelse. Och ändå det jag säger är fragment. Men det är ofta som, alltså församlingen, den var härlig på pingstdagen, men jag har talat om att det är en lag som slår sönder och fördärvar. Det är synd, efter syndafallen. Men så genom Jesus sker upprättelse. Men så församlingar kan behöva befrielse. När jag var pastor i Järfälla så var det ett möte som alldeles i början i vår församling som var mycket annorlunda. På det sättet att Hans Malmberg från Blå Korset kom. Och nu kommer jag inte ihåg siffrorna. Det kunde ha varit så här att det sitter 17 här nere i salen som är bundna av fruktan och så är 8 på läktaren. Och jag tänker be om befrielse för er nu. Och när det har gått en stund så stod det 17 upp nere i salen och 8 på läktaren. Det var precis så många som han sa. Och sen bad han en bön att Jesus skulle befria församlingsmedlemmar från fruktan.
Och sen gick, och det, perioden efteråt, så kom den ena efter den andra. Det var en 12-årig flicka som anmälde sig till dop och sa, jo, jag var med. Hon avlade dopbekännelse, så sa hon, jag var med i det här mötet när Hans Malmberg sa att om det var någon som fruktade, och jag var fylld av fruktan och jag blev löst och nu vill jag bli döpt. Och så var det någon som alltid satt på läktaren nära dörren, för han hade folkskräck, så han skulle ut innan någon annan han komma, för han ville inte hälsa på någon. Han blev befriad och satt sig någon annanstans i kyrkan. Han behövde inte vara nära dörren. Sen ska jag väl berätta det också, att min fru Lena blev befriad från fruktan. Hon hade, alltså folk hade så mycket olika sorters fruktan. Så att alltså fienden har en väldig variation och finurlighet att skapa fruktan i människor. Så min fru Lena, hon upplevde att hon var mitt emellan. Hon visste vad jag kunde ta mig till på plattformen. Och så tänkte hon på alla de i församlingen som inte hängde med. Så hon kände, hon var så orolig för vad jag skulle göra och hur de skulle reagera. Så att hon var rädd på mötena. Men hon blev befriad från den fruktan. Så hon har vittnat om det här, så hon är inte rädd för vad jag ska göra på talarstolen längre. Hon älskar mig, men hon älskar ju medlemmarna i församlingen också. Så att det är olika variationer på det här, att en församling ska upprättas. För att det står, och de ska upprättas från träldomshuset. Om vi följer mönstret, liksom var Israels folk hamnade, så hamnar de i träldomshus, och de måste förlossas genom lammets blod. Och det står i Nya testamentet, för att vi ska vara fria har Kristus frigjort oss. Stå alltså fasta och låt inget lägga träldomsoket på er. Så att det kan alltså ha börjat i en frihet. Och sedan så är det, behöver vi befrias från nya träldomsok, för att vi ska bli en upprättad församling. Sen tror jag att jag snuddar vid olika områden, och sen kommer vi att be för det här. Det finns trötta församlingar som måste upp, alltså Herren ger den trötta kraft. Och jag läste om Simson som hade varit ute på slagfältet en gång och höll på att dö av törst efteråt, trots att han hade vunnit sån seger. Så att Herren måste låta en källa öppnas, källan i Le, och då står det att han drack och fick liv igen. Så att han var alltså, Simson, han var helt uttröttad och utbränd. Så att en upprättelse, det är att uttröttade församlingen. Och det är ofta, alltså det är något förunderligt att se det här. När det är väckelse så orkar folk med vad som helst. De orkar med en månads väckelsemöten. Överraskande väckelsemöten när det håller på till 12:00 på natten. Ni kan ju fråga, hur orkar de i Jongichos församling när det är bön 5 på morgon och det är 3000 på morgonbönemöte? Och de har bönenatt på fredagkvällen. Jag var i oktober, 20 000. Och de håller på till morgonen, sen går de till jobbet. Hur orkar de? Jo, det är alltså att när det är väckelse så finns det ett kraftflöde. Då orkar man mycket. Men sen kommer församlingar ibland in i en trötthetsperiod. Så bara de hör annonseringarna så säger de, hur ska vi orka med allt det här? Så att det är en trötthet. Och församlingens upprättelse, det är att han ger den trötte kraft. Och församlingen får nytt liv igen, så att den orkar med och föra ut evangelium. Så att det är många olika saker som sker. Jag hade det här på mitt schema av församlingens upprättelse, det är steg för steg. Och det behöver inte följa den ordningen direkt jag ger. Men en sak, det är en upprättelse av den tillbedjande och lovsjungande församlingen. Det är ofta när det börjar med en ny friskhet. Och jag har
hört en amerikanare som heter Glenn Shepherd. Han är sydstatsbaptist, men han har studerat väckelsehistorien. Och han talar om vad som alltid har kännetecknat väckelse. Och han säger, i väckelse så föds det alltid nya sånger. Och det är mycket märkligt. Jag vet, det pågår en väckelse i Sudan. Det är ett av de tuffaste länderna på jorden. Det har hållit på i kanske 20 år. Med att muslimerna i norr utrotar kristna i söder. Och det är fruktansvärt i det landet. Men jag fick en rapport om att 500 nya församlingar har startats. Det var en som i södra Sudan döpte 7000 förra året. Men sen, det är väckelse. Mitt, alltså där det är vad heter det nu, minor överallt på gator och fält. Men det har fötts 2000 nya sånger förra året i den väckelse som pågår i Sudan. Så att det finns församlingar som inte har biblar. Så att de sjunger sångerna och predikar från sångerna. Därför att när det är en väckelse så föds det nya sånger. Så det hör alltid ihop med en väckelse. Och det kan ni studera själva. Och jag tar ett annat exempel här. Därför att den sången som man en gång sjöngs, den kan också förvanskas och tappa stinget och bli någonting helt annat. Så därför måste det ske en upprättelse av sången. Och jag fick tillfälle att vara i Nashville, musikstaden i USA, där det finns 50 000 heltidsanställda musiker och 1 800 musik där man spelar in musikstudios. Så att församlingarna är fyllda med folk som jobbar med musik. Det är där countrymusiken är. Vet ni att countrymusiken föddes i väckelsemöten? I väckelse. Så att det var ett sätt att berätta evangelium. Och i det här där de liksom kröner den som vinner, alltså den bästa countrymusiker. Det är ett ställe som var, där det var väckelsemöten i Nashville centrum. Men de kristna säger, de här väckelsesångerna, de har förvanskats. Så nuvarande countrymusiken, den kännetecknas av fantasi och verklighetsflykt. Så vi hade andlig krigföring mot den här förvanskningen utav det som en gång var väckelsesånger. Det har blivit så förnedrat. Så vi sa, upprätta på nytt Nashville. Så att det ska vara en stad där det ska gå ut lovsång. Därför att det har gjort det en gång, men sen har det helt bara blivit någonting förnedrat som fienden använder. Och det är ofta så alltså, att det som en gång var väckelsesången, den kan ha stappat stinget. Och det var Colin Urquhart som sa att om han har skrivit en bok om väckelse, så säger han så här, när det har varit alltså väckelse, Det kan individer leva i och det kan församlingar leva i. Och det är ofta så att när det har varit väckelse så är det individer som lever kvar i väckelsen. Och det mötte jag som ungdom. Så mötte jag runt om i Sverige, så mötte jag de som kallades för saliga. Saliga Emma från Hjälmseryd. Hon hade varit med om väckelse i Alliansmissionen. Hon var 80 år. Saliga Manne i Stockholm. Han levde kvar i pingstväckelsens första väckelse. Och det var saliga Olle i Örnsköldsvik, saliga Therese i Sala. Det var min mammas farmor som levde tills hon var 96 år. Och hon var så salig. Så att hon var helt annorlunda än alla andra där väckelsen hade stannat av. Hon levde kvar i det ursprungliga. Så att det har alltid varit lovsång och saliga människor när det har varit väckelse. Och när församlingen upprättas, då upprättas lovsång och tillbedjan. För det hör så mycket ihop med Guds närvaro ibland oss. Därför att alltså människor, de känner Guds närvaro. Jag kommer plötsligt ihåg, medan kommunismen fortfarande regerade i Jugoslavien, i staden Novi Sad, så fick vi kommunistpartiets sekreterare att komma med till
till pingstförsamlingens möte, och det var första mötet i hans liv. Och efteråt så bjöd han ut oss på en restaurang, och så sa han att vi blev nästan chockade, för han talade om när Guds närvaro fanns i mötet och när det var precis som sammanträdena som kommunisterna har när de var inne i sin tradition. Alltså, vi trodde inte att han skulle märka det, men vi kände att ibland var församlingen inne i något hjulspår. Men plötsligt glimmade det till och Guds närvaro var det. Och han som aldrig hade varit på möte, han visste när Guds närvaro var och när vi bara körde det gamla hjulspåret. Så att vi är så genomskådade, förstår ni. Vi kan inte dölja för världen om Guds närvaro bor ibland oss. Eller om vi har tappat Guds närvaro ibland oss. Och det här hör väldigt mycket ihop med när lovsången är upprättad i församlingen. Så vill jag komma till, jag ska ta och läsa Jeremia 30. Jeremia 30. Och det här är, det är ett rop som vi har för församlingen här i Västra Frölunda. Och jag kommer att läsa ifrån, vi tar från vers 17. Där Herren säger: jag vill hela dina sår och läka dig från det slag du har fått, säger Herren. Då man nu kallar dig den fördrivna, det är Sion som ingen frågar efter. Så säger Herren: se, jag ska återupprätta Jakobs hyddor och fribaptistförsamlingen och förbarma mig över hans boningar. Staden ska åter bli uppbyggd på sin höjd och palatset ska stå på sin rätta plats. Där handlar det om upprättelsen. Och så står det: från folket ska ljuda tacksägelse och rop av glada människor. Jag ska föröka dem och det ska inte förminskas. Jag ska låta dem komma till ära och det ska inte ringaktas. Hans söner ska bli som fordon och hans menighet ska bestå inför mig. Och jag ska hemsöka alla hans förtryckare. Hans väldige ska härstamma från honom själv. Det handlar om att ledarna ska komma ut ifrån församlingen. Och hans herre ska utgå från honom själv. Och honom ska jag låta komma mig nära. Det upprättar Guds relation. Och närma sig mig. Till vilken annan vill våga sitt liv med att närma sig mig, säger Herren. Och ni ska vara mitt folk och jag ska vara er Gud. Så när Herren upprättar och befriar sin församling, så ljuder lovsången. Och sedan så kommer det en tillväxt i församlingen. Ni ska inte minska, utan ni ska öka. Det ska höras rop av glada människor när det är dopförrättningar och nya människor kommer till. Så en upprättad församling, så finns det alltid nyfrälsta som är på gång. Halleluja. Så att jag ska också gå till, vi kommer att be om det här. Någonstans första Mosebok 24:60. Herren vill alltså, han vill förlösa ofruktsamhet så att det ska bli, ja, församlingen ska se frukt. Halleluja. I Jesu namn. Första Mosebok 24:60. Och det är en välsignelse över Isaks blivande hustru. Jag hoppas inte nygifta blir förskräckta nu när jag läser det här. För då kanske ni får säga: Gud, stoppa välsignelsen. Och det välsignade Rebecka och sade till henne: av dig, du vår syster, må komma 1000 gånger 10 000. Och må dina avkomlingar inta sina fiendes portar. Det här är det högsta talet på välsignelse i Bibeln. Och det var över Rebecka. Men så står det i nästa kapitel, vers 25 och 21. Och Isak bad till Herren för sin hustru Rebecka, till hon var ofruktsam. Och Herren bönhörde honom så att hans hustru Rebecka blev havande. Och det här står
Det här gällde Hanna. Jag tror det är tre personer det står. De hade löften från Gud om fruktbarhet. Och det finns ingen som hade så stort löfte som Rebecka. Men hon var ofruktsam och kunde inte få barn. Så att där, det är för att hon och hennes man skulle vara absolut beroende av att bedja. Och en ofruktsam församling har bara en enda väg att gå, och det är att bedja. Och det här har man upptäckt, alltså att församlingen måste vara en bedjande församling för att växa. Och då ska jag vidröra det också, att församlingens upprättelse, det är steg för steg egentligen. Det är att församlingen ska vara ett bönehus istället för en rövarkula. Det sa Jesus i Markus 11 och 17. Så egentligen så, det står inte att församlingen ska vara ett predikohus. Och det kanske är därför att vi ska predika på gator och torg. Men församlingen, där ska vi vara och uppbygga oss, och det ska vara bönecentralen. Och när församlingar är bedjande församling, ett bönehus. Och det är ofta så att när man slutar be, då får man så mycket problem och så mycket diskussioner, så blir en rövarkula istället för ett bönehus. Så att församlingens upprättelse, det är en förnyelse av bönelivet i församlingen. Halleluja. Och det är ju konstigt att, ja, vad ska jag säga? Ni får ursäkta mig att jag står och berättar om Stockholm här i Göteborgstrakten. Men vi har en församling som heter New Life, som är 1,5 år gammal. Och de är över 100 medlemmar. De hämtar sina nya medlemmar från Sergels torg och från gatan. Och får se syndare omvända. De har gatupredikanter i församlingen New Life. Och sen har de upptäckt bön. Så de har 100 medlemmar. Och så säger de, nu har vi bönenatt. Och då är de 60 när de startar. Och så 30 tidigt på morgonen, på lördag morgonen. 30 håller ut ända till morgonen. Men det är bra procent, tycker jag, av en församling. Och därför att de har sett, och det här har min bror Stanley också sett, de har morgonbönemöten. Och det är mellan 25-30 nu, det började mindre. Och det är alltså vad vi ser, att när bönelivet upprättas, då blir det en växande församling. Så jag, i ett av mina nyhetsbrev nu, så berättar jag från en stad i Brasilien, Presidente Resistencia tror jag den heter, lite långt namn. Men pastorn där berättar hur deras församling på 3 år växte från 200 till 700 medlemmar. Men när han berättar om det, så talar han om hur de bad under de 3 åren. När de möttes regelbundet i församlingen och några stannade i kyrkan, och så gick de ut och bad i det område i stan där de inte hade några medlemmar. Så att de hade den förståelsen att det måste vara någonting som blockerar, att de inte kommer från de bostadskvarteren. Och dit gick de ut och bad, och direkt så började komma folk som ville bli frälsta från det bostadsområdet. Så att det var en målmedveten böneplan i 3 års tid som gjorde att församlingen växte från 200 till 700. Så att det är så att när församlingarna upptäcker det här, att församlingen ska vara ett bönehus, då upplever de att de måste ha en heltid som jobbar med bön i församlingen. Och i St. Louis, där Roland Smith finns, som ni känner, de har ett bönecenter. På tisdagmorgnarna, då kommer affärsmännen och beder varje tisdagmorgon. Och Roland sa, bland de här affärsmännen så finns alla de 5 andliga tjänsterna. Och det var 2 företagare som sa att vi har problem med någon anställd. Och om det inte blir bättre, hur gör vi med han? Han följer inte företagets vision. Han har fått 2 varningar, hur gör vi? Då var det en som var herde. Och han hade herdetjänst. Han talade om, så här gör vi. Det går att själavårda såna här. Det går att försöka ett stycke till. Och han var herden som talade till dem. En annan var profeten, som fick profetiska ord till dem. Och så är det företagare som är apostlar, som startar nya företag.
Och så finns det en som kommer nästa vecka hit till Göteborg, tror jag, Jim Lockhead, som är advokat i Bryssel. Och han har en lärartjänst rakt in i företagsvärlden. Så att församlingens upprättelse, det är att församlingens tjänster frigör människor. Så att runt om på jobben här runt omkring så börjar ni att fungera i andliga tjänster som herdar, profeter, lärare. Vi kan fundera, det står allting ska upprättas till dess Jesus kommer. Och man kan ha olika riktningar, liksom att någon ska bli profet och bli mer och mer berömd på talarstolen. Men jag tror inte det är någon upprättelse. Jag tror det när vi bryter in liksom nya områden där vi inte har varit. Där sker församlingens upprättelse. Jag tror alltså att en upprättad församling, det är där gåvor och tjänster fungerar. Men vi behöver inte trängas i kyrkrummet, gå ut på gator och gränder och be för sjuka och utöva herdetjänsten på jobbet. Då finns det utrymme för en växande församling. Halleluja. Halleluja. Sen är jag, alltså det här att till upprättelsen så hör upprättelsen av enhet. Nu, ni som är här, ni hörde mig inte tala inledningen, men det står så här: gör bättring och omvänd er till syndernas förlåtelse. Och sen står det om då kommer tider av vederkvickelse och då kommer upprättelsen. Så att för upprättelse så är det alltid att göra bättring och omvända sig och få syndernas förlåtelse. Och det är på det sättet enheten kommer. Jag var med på en plats som heter Huntsville i Alabama, när det var många sekteristiska församlingar, sydstatsbaptister och Church of Christ. De vill inte ha samarbete med andra församlingar. Och det fanns, så de sa, det var ett under att en del kom samman. Och så var det en sydstatsbaptist som gick till Glenn Shepherd och sa att jag vill bekänna att jag har varit en väldigt sekterisk baptist. Och jag har menat att vi har varit bäst och vi ska inte ha gemenskap med, absolut inte med pingstvänner och karismatiker. Så att han skulle fram till talarstolen och bekänna, men Glenn sa du ska först gå till Kjell. Och det var profetiskt, för jag slog upp Bibeln och fick ett bibelord om de här soldaterna som delade på Jesu kläder och kastade lott om hans mantel. Och Herren sa, det bibelordet ska du ge till någon som ska komma till dig. Så då kommer sydstatsbaptisten och sa, jag ska bekänna sekterism och jag blir skickad till dig. Ja, när du bekänner det, då ska du använda det här bibelordet. Du ska gå fram och säga att jag är likadan som de här soldaterna som korsfäste Jesus. De ville rycka åt sig en bit utav hans kläder. Och de la beslag på olika kläder. Och han gick upp och gjorde det. Och det kom en sån förkrosselse över de som var samlade. Så att de börjar bekänna att vi har stulit en bit av Jesu kläder. Och sagt, det här är våran favoritlära. Och någon har knyckt manteln och någon menar att vi har den bästa biten av Jesu kläder. Och de börjar bekänna det här. I november när Francis Frangipane var där på samma ställe, så var det 60 församlingar som samarbetade en bönehelg. När 3000 var där hade bönekonsert i Huntsville. Och de säger att det började när barriärerna bröts ner. I sekterismens barriärer. Och det började när den här sydstatsbaptisten bekände. Det går inte att repetera. Men han kom i sån syndanöd att han inte var bättre än soldaterna som korsfäste Jesus. Han kom i sån syndanöd så jag tror i 1,5 timme så var det kö vid mikrofonen där man bekände sekterism. Och den förnyas hela tiden tyvärr. Så att sekterismen finns i gamla församlingar och den finns i de allra nyaste församlingarna.
Och det när man skapar egna kungariken. Och splittring finns inom församlingar. Jag tänker ge några bibelställen. Och jag börjar med Guds ord som har varit levande för mig och demonstrerats framför mina ögon. Johannes 10 och 16. Så står det så här: jag har också andra får som inte kommer ur denna folla. Även dem måste jag visa vägen, och de kommer att höra min röst. Så ska det bli en jord och en herde. Och det här är ju citat från Hesekiel 37. Och det är alltså att där Herren för samman två follor, så att det ska bli en herde och en jord. Det är två grupperingar som ska smälta samman. Och jag ska visa er, jag ska förklara det här så småningom. Och jag skulle kunna säga att det här, de här två follorna, det är gamla församlingar och nya församlingar. Och det är, i en församling så kan det vara de gamla och de unga. Och jag ska förklara det. Vi ska gå till Hesekiel 37. Så ska jag läsa, för det här Johannes 10 och 16 är ett citat från Hesekiel 37. Och där står det så här: och Herrens ord kom till mig från vers 15. Han sade: du människobarn, ta dig en trästav och skriv på den för Juda och hans släktingar bland Israels barn. Tag sedan en annan trästav och skriv på den en stav för Josef, Efraim och för hans släktingar av hela Israels hus. Foga dem sedan samman med varandra till en enda stav, så att de blir förenade till ett i din hand. Och jag tror jag fortsätter och läser. När då dina landsmän säger till dig: förklara för oss vad du menar med detta. Så svarar dem: så säger Herren Sebaot, så jag vill ta Josefs stav, den som är i Efraims hand, vilken stav också gäller för det stammar av Israel som är hans släktingar, och in till denna vill jag lägga Judas stav, båda tillsammans, och så göra dem till en enda stav, så att de blir ett i min hand. Och så kommer vers 22: och jag ska göra dem till ett enda folk i landet på Israels berg. En och samma kung ska de alla ha. Det ska inte mer vara två folk och inte mer vara delade i två riken. Nu, Juda, det står för de renläriga. Och de som håller fast vid det gamla, det var Juda. Det var ju så att i Israel så blev det en delning mellan Juda och de 10 stammarna. Så det här var en profetisk handling. Men Juda, det var de som höll fast. Och Efraim, han var halvjude, för hans pappa var Josef och hans mamma var en egyptisk, alltså dotter till en avgudapräst. Så att när det talas om Efraim så står det om han som det var blandat. Han hade hämtat lite här och lite där. Så han var inte renlärig. Men så sker det en profetisk handling. Alltså Israel var ju splittrat. Jag vet inte om det var en profet som kom och sa, för på grund av Salomos fall så står det: Herren ska rycka manteln ifrån dig. Men han ska rycka riket ifrån dig. Så kommer en profet och rev sönder en mantel i 12 strimlor. Och så gav han det till en och sa: från och med nu ska landet vara delat, folket ska vara delat mellan Efraim och Juda. Och det handlar om egentligen de som håller på gammalt och de som vill hämta lite från, ska vi säga, från Livets ord och Vinjard och lite från olika håll, så att man säger: men de här blandar ihop det. Vi har alltid hållit på det rena. Det är precis så här det är i Israel idag. Så att det här är ett profetiskt ord om Israel. Det finns de ortodoxa och så finns det de messias troende och sekulariserade judar. Och Israel är väldigt splittrat idag. Ni vet vad många partier det finns i knässet. Så att det här är ett profetiskt ord, att det här splittrade folket, när Jesus kommer, så i hans hand så ska de bli ett. Och det här
Ja, jag har alltså sett några kvinnor från Berseba som var ute i öknen och bad. Det är alltså frälsta judinnor som tror på Jesus som Messias. Och de hittade två stavar och de skrev Juda på en och Efraim på en. Och så firade de Herrens måltid, för de upplevde splittring. Och så tog de en vigselring och förde ihop de här två stavarna. Och knöt vacker silverband omkring det här. Och så kom de till en konferens och sa, vi tror att vi ska be att Herren ska förena ett splittrat folk. Och det blev så präglat av försoning så att vi smälte samman. Det här betyder också, i upprättelsen så är det att ett frälst Israel ska förenas med en upprättad församling. Så att det är vad Herren håller på att göra. Han upprättar de 9 messianska församlingar i Jerusalem. Och nu börjar vi koppla samman. De sjunger lovsånger precis som vi. De sjunger hebreiska sånger. Och Herren förnyar dem. Och så ska vi förenas. Men nu gäller det här. Och det gäller i våra liv. Det gäller Guds folk i Västra Frölunda och Göteborg. Det här är en process nu som behöver ske rakt in i församlingar där Herren ska hela. Jag tror på både gammalt och nytt. Och jag tror att Jesus ska bli ärad genom att Efraim och Juda ska bli förenade. Och det sker genom förkrosselse, när vi ödmjukar oss för varandra, ber varandra om förlåtelsen. Jag är präglad av det här som hände, och jag berättar en sak därför att det smälte ner oss alla. Vi var på ett böneberg i Sydkorea i oktober från många olika nationer, och så skulle vi, metodisternas böneberg, och så skulle vi be för nationer, och så kommer de från Sydafrika, det sargade landet. De hade en delegation med hälften svarta, hälften vita. Och det var boer, de här från holländarna som är ansvariga för apartheid. Och det var de som hade varit utsatta för apartheid. Och de skulle ha ett förberedelsemöte för att tala en kväll och presentera böneämnen. Och de kunde inte komma över. Men ni vet ju hur smärtsamt det är i Sydafrika. De kunde inte komma över motsättningarna. Så att det var en vit broder som sa, jag vet inte hur det går ikväll. För att jag har inget utrymme. Och några svarta bröder, Emeka och någon till som också var med. Nej, vad heter han? Simba, Dradja Simba. Han kom och sa, jag vet inte hur det går ikväll, vi är inte ett. Men då var det en kvinna som heter Gerda som var ledare. Hon är böneledare i Sydafrika. Herren har upprättat hennes tjänst. Så hon hade fått en plan från Gud. Och den berörde oss allihopa. Så att hon ställde upp sin grupp. 5 vita på en sida och 5 svarta. Och så la hon sig rak lång på talarstolen. Och så började hon att gråta och bekänna. Och det här var väldigt verkligt. För hennes morbror hade varit president i Sydafrika. Och hennes familj var politiska ledare. Så hon visste att jag och min familj är ansvariga för muren. Så att hon började gråta och ropa, Gud förlåt min familj som har byggt muren mellan svarta och vita. Så att vi berördes alla. Så vi började snyfta och gråta över hela lokalen. Och sedan så gjorde hon någonting, så det fanns ett draperi bakom talarstolen. Där stod en hink med vatten och en handduk. Och så tog hon fram den och så började hon tvätta de svartas fötter. Och så tvättade hon en pastor från Harare i Zimbabwe som var pastor för en stor församling och böneledare i sitt land. Och när hon håller på att tvätta hans fötter så går han fram till mikrofonen och så säger han, jag har haft sån bitterhet mot de vita i Sydafrika så jag har beslutat mig för att jag aldrig ska ta en vit från Sydafrika i handen. Och hittills har jag aldrig gjort det. Jag hälsar på amerikaner och engelsmän
Jag hälsar på europeer, men jag har aldrig hälsat på en vit sydafrikan. Men Gerda, du har nått mitt bittra hjärta via mina fötter genom att ödmjuka dig. Så du är den första som jag tänker ta i handen och hälsa på. Och så möttes de i försoning. Och sen gick de här och bara kramade om varandra. Och muren blev nedbruten. Och det har lett till att den här helgen så är det... Det var en vit som gick till en indianpastor. Född på ett indianreservat. Och gick och bad honom om förlåtelse för alla brutna avtal med indianerna. Och han sa att jag snyftade och grät. Och nu har han kommit hem till indianerna i USA. Och just den här helgen har han sammankallat en konferens och frågat hur ska vi relatera till vita som ber om förlåtelse, för att vi inte ska, hur ska vi göra så att vi får vara med och öppna upp för väckelsen. För det är så att när det blir väckelse, så det som föregår, det är dels att det kommer alltid nya sånger, men det kommer alltid en förkrosselse när hårda hjärtan smälter. Och man ödmjukar sig och ber varandra om förlåtelse. För det som hindrar väckelse, det är oförsonlighet och bitterhet. Och det är uppdelning i församlingen i olika grupper. Det här är dammarna som hindrar vårfloten att bryta fram. Så att väckelse, det är försoning. I Jesu namn. Halleluja. Halleluja. Jag har två saker till som jag vill ta här. När jag undervisar, sen ska vi be. Och det handlar hela tiden om individer. Så att, jag menar, Herren ska röra vid dig. Så kommer du att bli upprättad och församlingen kommer in i ett upprättelseskede. Så vi kommer att be för varandra. Och jag... Ni som hörde mig be där ute i rummet när vi bad här för det. Vi sa, vi vill inte ha några traditioner. Men om vi inbjuder människor som vill uppleva upprättelse i sina liv, så ber jag sådana som aldrig har gått fram i denna församling och be ett förbön. Det skulle vara härligt att se dem komma. Det är ett tecken på att det inte är tradition, utan att Gud bryter igenom på något nytt sätt i våra liv. Så att... Du ska bli fri från låsningar och hämningar, så att du ska vara med i ett väckelseskede när församlingen ska växa. Halleluja. Prisa vår Herre. Och det finns, alltså, det hör till upprättelsen av den stridande församlingen, vill jag också bara nämna om. Och det i Uppenbarelsebokens 17 kapitel så står det om de som följer lammet, hans kallade, utvalda och trogna, som följer lammet, och lammet går till stridsfälten och de övervinner, förenade 10 konungar. Så att församlingen i ändens tid, det är en stridande församling. För när Jesus kommer på skyarna i Uppenbarelseboken 19, så kommer han för att strida och döma. Han kommer i spetsen för himmelens härskaror. Så att en upprättad församling måste kunna känna igen Jesus som han kommer, när han kommer. Och han kommer inte som den milde söte Jesus. Han kommer med ett svärd i sin mun för att ta itu med vilddjuren. Och det är klart att vi ska möta honom i uppståndelsekropp här. Men jag hoppas du inte blir chockad när du ser svärdet i mun på Jesus. Och när du ser honom rida i spetsen för de himmelska härskarorna. Därför att det är den stridande himmelska Jesus som ska möta lammets armé. Halleluja. Så att vi måste bli lite tuffare, förstår ni. För att, och det här hör ihop med, jag vet inte om ni känner till Peter Wagner, men det är en missionsledare och ledare för Församlingstillväxtinstitutet. Han har undervisat mycket om hur församlingar ska växa. Nu undervisar han bara om warfare prayer. Han undervisar om bönekrigföring. Därför att vi ser att när vi får fullträffar i bönekrigföringen, det är då som många blir frälsta. Prisa vår Herre. Så att vi hade lite bönekrigföring i Hoppbacken i Lillehammar.
innan olympiaden började. Det kom ju så mycket vetter och troll från avgrunden, eller hur? Vid invigningen och avslutningen. Och sen var det en vikingaby nedanför hoppbacken där de skulle bjuda på mjöd och precis som på vikingatiden så de skulle offra djur till Oden och Thor nedanför hoppbacken. Och sen, det var en påkostat arrangemang. Det är klart att vi bad för det. De har gått i konkurs nu. Men de hade hedna bröllop från vikingabyn under olympiaden. Det var några som ville gifta sig, som inte ville gifta sig i kyrkan. Utan de gifte sig i hedna bröllop i vikingabyn. Och det gick ut på norsk tv. Men tack och lov att de gick i konkurs. Och det är så att det här är sånt som hindrar väckelse och hindrar att folk blir frälsta. Så att vi visste av den här hyllningssången till Zeus. Vi visste av de makter som stod emot. Det var ju 700 från UMU som evangeliserade under olympian i Lillehammar. Det var från Ari Ledvarssons bibelskola. Det var från Oslo Kristna Center. Och det var pingstvännerna hade tältmöten. 20 grader kallt. Det blev 100 frälsta bland UMU. Arbetarna. Vi har inte fått rapport från de andra. Men i lördag satt de och ringde till de nyfrälsta från UMU-basen i Grimmerud. Nu berättar jag vad jag berättade när vi åt frukost i morse. För att vi ser alltid det här alltså när vi röjer i andevärlden. Då blir det folk frälsta. Och då kommer Guds kraft i rörelsen. Så att det är de församlingar som förstår andlig krigföring som får vara med och skörda. Men det var en dramatisk sak som skedde. Det var ju 100 frälsta. De stod och predikade på soptunnorna i gathörnen där man stänger avfall. Så alla som var under 20 år fick en undervisning om hur man skulle hålla sitt livs första predikan. Och så stod de på tunnorna. Och de äldre stod i ring runt omkring dem. Och de predikade till folket på gågatan på Lillehammar. Så det är lite andra nyheter än vad ni såg på tv hela tiden. Men så var det ett team som ser en man. Och de började vittna för honom. Han var tuff och hård. Och så fick de kunskapens ord. Och började berätta om hans släktingar. Och att han har en syster som har de och de problemen i familjen. Plus ett barn som är sjukt. Och har en utväxt på sig. Så att han sa ingenting. Men nästa dag så kommer han och letar efter evangelisationsteamen. Och så får han tag på dem. Och säger, nu har jag er. Och så har han tagit med sig alla sina släktingar som var med i det här kunskapens ord. Och så sa han, nu har jag fått tag på er. Ni håller på och skvallar och sprider ut ont rykte om mig och min familj. Och jag kommer anmäla er för förtal. Och då säger de här i teamen, ja men det är Gud som har uppenbarat kunskapens ord om dig och din familj. Och då börjar han att förbanna Gud. Så några i teamet sa, lugna ner dig, det är farligt att förbanna Gud. Men en gick fram till den lilla flickan och la handen på flickan. Och omedelbart blir hon helad från den här utväxten. Och när han som förbannade såg systerdottern blir helad. Så alla släktingar föll på knä omedelbart på gatan och tog emot Jesus. Det var det mest dramatiska som hände. Det visar vilken Guds nåd. Att från det man förbannar Gud så nästa ögonblick är man på knä. Och Herren demonstrerar helande. Men det vi ser alltså gång på gång innan en evangelisation. När man ska nå ut till att vittna på gatorna så har vi upplevt då veckan innan så ska man ha bön och andlig krigföring. Därför att det behagar Herren att bryta ner mörkrets fästen. Så att precis då ska man sätta in stöten därför att Gud vill bana vägen för att människor ska bli frälsta. När Sverige genom sina biståndspengar från UD ger 100 miljoner för att bygga upp Jeriko och Gaza och bygga PLOs högkvarter. Då anser jag att kristna ska varna för det. Men jag vet de som skulle göra det här som frågade. De fick inte rätt råd.
Så det var egentligen Sverige som skulle få bygga PLO:s högkvarter. Och ja, det har stoppats. Och jag upplevde det här så allvarligt så att jag gick till den som är ledare för förebedjare för Israel. Och jag sa, jag ber om förlåtelse av Sveriges vägnar. Därför att vi är med och utför den synd som det står i Joel 3. Att Gud ska döma nationerna i Josafats dal som är med och delar på landet. Nu var det så att den byggmästaren hade frågat kristna. De hade gett fel råd. Och sa, det är alltid rätt att arbeta för fred. Men det är inte fred när man kompromissar om Guds ord. För Gud har utstakat gränser. Så att jag bad om förlåtelse för det här. Och Sverige blev räddat från att bygga PLO:s högkvarter. Det har istället gått till Norge. Så att Norge ska samarbeta med byggbolaget Filisté och bygga PLO:s högkvarter. Så Sverige har blivit räddat trots att det finns kristna som inte begriper ett dugg av det här. Men vi gick ner till Josafats dal när jag var i Jerusalem. Och vi var 160 stycken som var där. Det är där Gud ska döma nationerna. Därför att hur de handlar, om de delar på Guds land. För Gud, det är hans land. Och han har gett det till Israel. Och han står över FN och politiker och alla andra. Så att vi gick ner till Josafats dal och vi sa att ännu så är vi inte där när Gud ska döma nationerna. Men vi sa vi tar Norge och USA som testfall. För precis då när vi var där, det var Osloöverenskommelsen och norska utrikesministern Holst. Och det var söndagen innan Clinton och president Assad skulle mötas i Genève för att förhandla om att ge upp Golanhöjderna. Då var vi i Josafats dal. Och sen bad vi. Och så fick norrmännen be och amerikanerna. Och jag tror att det finns ett samband. Jag tar en stor risk kanske att säga det här. Men Norges utrikesminister fick ett annat slaganfall och dog dagen efter. Och när Clinton hade samtalat i 6 timmar om att Israel ska ge upp Golanhöjderna med president Assad, så återvänder han natten mellan söndag och måndag till USA. Det är då jordbävningen kom i Los Angeles. Och när president Assad återvänder så omkommer hans äldsta 32-årige son i en bilolycka. Den som skulle vara hans efterträdare. Och han begravdes samma dag som utrikesminister Holst. Och jag tror att Gud försvarar sitt land. Och det är allvarligt. När det är egentligen så att den profetiska församlingen ska ge råd till de som inte förstår Guds handlande i ändens tid. Och vägleda så att inte politiker och ledare gör saker och ting som drar Guds dom över vårt land. Så att det här är några av de områdena. Jag tror alltså att församlingen ska, när den upprättas i ändens tid, så då ska det vara starkt profetiska församlingar. För att hittills har det varit så att när folk blir andedöpta så lägger vi märke till om de talar i tungor eller inte. Men Joels profetia så står det att när den heliga ande kommer över er, då ska era söner och döttrar profetera. Och då ska gamla män ha drömmar och ynglingar sig syner. Och de drömmar de har, det är profetiska drömmar. Och det är profetiska syner som talar om väckelsen som ska komma, skörden i ändens tid. Därför att vi är på väg också en upprättad församling. Den talade jag om igår kväll. Det ska också vara den starkast missionerande församlingen. Det är då vi ska slutföra missionsuppdraget precis innan Jesus kommer. Så när födslovåndorna pågår så ska vi bara bärga in skörden. Halleluja. Och ja, vi ska möta Jesus som en upprättad församling. Allt ska upprättas.